Vi har någonting som kallas för dead space. Och som jag nämnde så är så väldigt mycket i lungan är bara en transportväg ut för att få till ventilationen. Och där har vi olika typer av dead space. Vi har dels det anatomiska dead spacet som vi ser längst till vänster. Och det är ju det som vi i dagligdags tänker på. Det vill säga att vi har luftvägar som inte deltar i gasutbytet. De här är ju konstanta för en patient hela tiden. Nästa steg, den i mitten, det är tänkt som en bild av en alveol. Och sen så har du blodkärlet som går förbi där. Och har man ett blodkärl som är av någon anledning inte transporterar något blod. Kanske för att vi har fått en emboli där i. Eller för att cirkulationen är för dålig i den delen av lungan. Då kommer vi ventilera på ett ställe där vi inte har något gasutbyte. Det kallas då för alveolärt dead space. Och det här kan ju förändras över tiden. Får man en jättestor lungemboli så kan man få ett stort alveolärt dead space till exempel. För att cirkulationen inte finns där. Det tredje delen, den längst till höger, det är ju det som vi själva skapat, det mekaniska dead spacet. Och det blir ju lite större när vi lägger dit en tub, vi lägger dit en respirator och andra saker. Och där får man alltid fundera på patienterna, hur mycket av alla de här prylarna som vi nu kopplar på behöver vi egentligen ha för just den här patienten. Och för vissa patienter kan man behöva kapa lite för att minska dead space så mycket som möjligt. Ett effektivt sätt att minimera dead space, det är annars att tracheotomera patienten. Istället för att då ha en tub och gå hela vägen uppifrån så lägger vi ner en liten kanyl på halsen som gör det att vi minskar dead space och kan på det sättet faktiskt hjälpa patienten en hel del. Och ibland så är det som krävs för att de ska komma vidare ur respiratorn. Men om vi bara räknar lite grann på dead space och tänker oss att ett normalt dead space är ungefär 150 ml. Och sen så tar vi två patienter som båda två har en minutventilation på ungefär 5 liter. Den ena patienten har en tidalvolym på 500 ml, andningsfrekvens på 10. Den andra patienten har ett tidalvolym på 250 ml, andningsfrekvens på 20. Det vill säga att de har precis samma minutventilation när vi tittar på respiratorn. Det är bara att den alveolära ventilationen kommer ju vara betydligt större på den patienten som tar de här djupa långsamma andetagen. På grund av att dead space ger en mindre andel utav den minutventilation som patienten har. Så att patient A kommer ha en minutventilation, en alveolär ventilation på 3,5 liter. Medan patient B här då kommer ha en alveolär ventilation på 2 liter. Det här innebär inte att man alltid ska ha djupa andetag på våra patienter, tvärtom. Ofta får man ha väldigt små andetag för att man inte ska förstöra lungan. Men när man ändrar någonting på respiratorn så att man på något vis ändrar vilka andetag patienten, hur stora andetag patienten tar, så måste man ha med det att även om minutventilationen är precis identisk på ventilatorn så innebär inte det att patienten har samma gasutbytesmöjligheter i lungan på grund av dead space. I just covid-19 så finns det sannolikt en hel del problem med styrningen av hur cirkulationen är kopplad till ventilationen. Men jag kommer återkomma lite grann till det. När syrgasen och koldioxiden gör sitt utbyte
så kommer det, som jag nämnde tidigare, inte bara påverka hur vi syresätter oss, utan påverkar väldigt mycket syra-gasbalansen också. Koldioxid i blodet till stor del tas upp in i erytrocyterna på samma sätt som syrgasen gör. Syrgasen binder ju nästan fullständigt in i erytrocyterna, vilket gör det att det vi försöker lösa i blodet blir en oerhört liten del och i princip försumbart i jämförelse med det som binder in till hemoglobinet. Vad det gäller koldioxiden så binder den inte in i lika stor utsträckning och framförallt så är den betydligt lättare att lösa i blodet fritt. Omvänt så kan man ju då reglera pH i kroppen. Om man har en metabol störning, till exempel en laktacidos, så kan ju kroppen reglera pH genom att man börjar utsöndra mer koldioxid. Och då sänker vi den mängden som i normala fall är löst i blodet här. Och då blir patienten alkalotiskt vad det gäller andningen och sen så kan man få ett normalt pH i alla fall.